jag känner mig 90 när jag svetsar. Liksom, det blir något av det i alla fall. Och jag behövs. Om man går ett vanligt program går man ju och läser i skolan och så här, och man träffar ju bara dem i skolan. Och sen när man är här så träffar man ju nästan nya människor varje dag. Och man mognar ju mer, tar tag i liksom arbetet och gör det klart. Liksom så här. Mina föräldrar tycker att det är bra att jag går här och får erfarenhet och så. Jag kan ju skriva det här på mitt CV sen, att jag har varit på Getinge i 2 år till exempel. Så här. Och jag har lärt mig svetsa och montera och alltså, alltihop. Men jag har lite tankar på att kanske börja bli svetslärare. Då får man ju svetsarna då och sen börja plugga till det på yrkesskola sen ju. Men det får man se hur det blir. Nej men alltså man läser mycket mer ute på en arbetsplats än vad man gör i skolan. Helt enkelt. Det tycker jag i alla fall.